Vi vet idag att hjärnan börjar utvecklas ett par veckor efter befruktningen. Kanske redan då många kvinnor inte vet om att de är gravida. Då är det dags för nervcellerna börja bildas. Och det sker från vecka 10 graviditeten till vecka 20. Och det sker i en rasande takt med 200 000 celler per minut. Och så ska de vandra till rätt ställe i hjärnkortex, i hjärnbarken som består av 6 lager. Och vid den här nervcellsvandringen så liksom klättrar nervcellerna på stödjeceller till rätt ställe. Hjärnans utveckling är en resa. Och den resan pågår samtidigt som man går i skolan. Och det betyder att vissa stationer har man ju lämnat bakom sig. Det finns massa saker inom känslosystemet. Min förmåga att läsa andra människors ansikten och förståelse av mina egna handlingar i förhållande till andras känslor. Det är också en tidig uppgift. De motoriska funktionerna sätter vi tidigt. Det gäller att hänga med på den resan för att inte skolan ska bli hindrande för barnhjärnans utveckling. Arbetsminne är förmågan att hålla relevant information i huvudet en kort stund. Till exempel komma ihåg en instruktion eller en plan. Du ska gå in i nästa rum och hämta din mobiltelefon och nycklarna och en bok. Då håller du den informationen i arbetsminnet tills dess att du utfört den här handlingen. Vi vet att arbetsminne är viktigt för skolfunktioner. Därför ville vi ta reda på hur arbetsminnet utvecklas. Det här är ett väldigt viktigt budskap från senaste neuro- och hjärnforskningen. Att hjärnan är formbar. Att miljön formar den och att man också kan forma den medvetet genom inriktad träning. Om hjärnan går att träna så är Mattias Ribbing en mästare. Han har vunnit Sverigemästerskapet i minne 3 år i rad. Ja, jag jobbade som lärare tidigare och väldigt nyfiken på det här med hur man lär sig. Så då tänkte jag att om man då skulle kunna träna upp minnet så kan man lära sig mycket mer, mycket snabbare och kanske på ett roligare sätt också. Oavsett vad det är för information, siffror eller någonting jag läst eller något, så måste det göras om till bilder. För att gör man om informationen till bilder som man kopplar ihop, då kan hjärnan minnas väldigt många efter varandra. Man behöver inte det här eviga repeterandet för att det ska sätta sig. Och att lära sig en blandad kortlek till exempel tar honom bara 5 minuter. Vad en kortlek består av, ja, det är 52 olika element. Och här är det 52 kort, men det skulle kunna vara 52 fakta, punkter i en text man läser, eller det kan vara vad som helst. Korten i sig, de är alldeles för lika varandra som bilder. Det blandar hjärnan ihop siffror och enkla färger och sådär. Utan det måste bli till stora, tydliga bilder av vad jag använder mig av vardagsobjekt. Okej, plats nummer 11. Rute 4. Rute 4. 1, 2... Alla spader till exempel, där har jag bilder som börjar på S, så går det ganska snabbt att lära in det också. Spader 2 till, för mig, är en stor stege. 11. Okej. Och innan det så kommer ruter knäckt. Spader 5. Spader S. Klöver 7. Där dam och dam hjärte 7 hjärte 6 klöv ruteres svår för och klöver 8 och klöver 5. Och vi tittar på miljöfaktorer. Där har vi bland annat sett effekter av musicerande. Så barn som hade spelat ett musikinstrument, de hade inte bara ett bättre arbetsminne utan de utvecklades kraftigare också. Vi ser direkta kopplingar mellan hjärnans mognad
och utvecklingen av arbetsminne. Och vad som är fascinerande här är ju att hjärnans mognad pågår så länge. Den är inte färdig förrän man är över 20-årsåldern. Sen de nya avbildningsteknikerna kom har man kunnat konstatera att hjärnan utvecklas dramatiskt under tonåren. Och det märkliga är att antalet kopplingar i hjärnan faktiskt minskar. En extremt flexibel hjärna blir ju långsam. Antalet kontaktpunkter i hjärnan är dubbelt så höga i 6-8-årsåldern som de är i 14-årsåldern. Den här trimningen av hjärnan leder bland annat till att man råkar ut för just det som tonåren är känt för. Häftigt humör, starka känslor och onödigt risktagande. Hjärnan mognar bakifrån och framåt. Och därför är tyvärr pannloberna, där vi ska fatta kloka beslut, den del som mognar sist. En hjärna under utveckling är extra känslig för påverkan. Men den är också extra plastisk, vilket bland annat innebär att den kan återhämta sig från skador på ett unikt sätt. Om den får rätt behandling. Sverige tillhör definitivt eliten i världen när det gäller att rädda för tidigt födda barn. Det som vi har som rutin är att vi försöker vårda dem så livmoderlikt som möjligt. De ligger liksom i en liten toffel som ger dem ett stöd. Så man tänker sig att det är ganska trångt in i livmodern. Det ska vara mörkt, inte hela tiden, men stor del av tiden, och att vi försöker dämpa störande ljud. Fullgångna barn som lider av syrebrist under förlossningen och får hjärnskador av det, de behandlar vi sedan ett par år tillbaka med hypotermi, alltså vi sänker kroppstemperaturen till 33-34 grader. Och då skyddar det skadans utveckling. Det minskar celldödsförloppet, det minskar inflammation. Så ett exempel är en liten pojke som föddes när jag var jour en natt. Det är en helt vanlig graviditet, allting gick bra så långt. Och när Axel väl liksom skulle ut så fastnade han med axlarna. När han fastnade med axlarna på vägen ut och stod stilla där i flera minuter, och man fick ta till särskilda grepp för att lösa axlarna, som man säger. Och varför det blev så, det vet man inte riktigt. Han var ganska stor, han vägde 4,5 kilo, men det är väl inte huvudskälet liksom. Men mamma, varför sitter jag fast? Du satt fast. Och när han då kommer ut till barnbordet och vi ska ta hand om honom, så är han alldeles slapp och hjärtat slår långsamt. Jag var väl lite i chock och ganska illa däran, kan man säga, både fysiskt och psykiskt. Men på natten där så fick vi i alla fall samtal om att han hade kommit till Karolinska och de hade tagit hand om honom och de skulle kyla ner honom. När han kom fram så sänkte vi kroppstemperaturen till 33,5 grad då. Och då fick han ha den kroppstemperaturen i 3 dygn, och sen så höjer man långsamt temperaturen efter det. Och vi var ganska oroade då, eftersom att man hade sett så tydligt att hjärnan var påverkad tidigt, och också att han hade haft kramper. Sen efter någon dag där så hade vi ett samtal med en läkare som var ganska tufft, för då hade man gjort ett liknande EEG, alltså man hade tittat vilken aktivitet det var i hjärnan, och då var ju det nästan till noll. Och då börjar man prata med oss om huruvida blir han sämre nu, vad gör vi då, vad är ett värdigt liv? Är det värt att fortsätta det då? Eller liksom, man ville väl förbereda oss lite på det värsta och hur vi skulle agera då om det skulle bli värre. Men för oss, det var väl då vi insåg liksom vilken skörtråd det var och hur illa det var. Men allt var fena. Den här pojken, idag så är han 3 eller snart 4 år gammal och utvecklas helt normalt. Så att det här kan vara en väldigt bra behandling i vissa fall. Ja, fantastiskt. Det var helt fantastiskt. Mamma, varför fick
Varför fick du inte såga loss mig? Emil är en liten kille som hade en till synes helt normal förlossning. Han är 10 månader gammal och han leker som alla barn gör. Men en dag så såg hans mamma att han gör det lite annorlunda. Ja, det är väl ungefär när han var 4 månader så upptäckte vi att han kanske inte ville använda sin högra arm lika mycket som han använde sin vänstra arm och hand. Leksaker, hur han var och liksom just att den hängde gärna lite ut med sidan så här och inte ville använda den alls lika mycket som han var aktiv med sin vänstra sida. Via barnavårdscentralen fick man remiss till Astrid Lindgrens barnsjukhus där man gjorde tester med Emil för att lista ut hur det kunde komma sig att hans högra arm inte riktigt hängde med. Jättejobbigt. Jättejobbigt. Det enda jag kommer ihåg att jag hörde var att han hade en CP-skada. Det var det enda ordet jag tog in. Innan man förstod att det är väldigt, dels väldigt vanligt och dels att man kan arbeta bort den här skadan väldigt ofta. Just när de är så pass små barn. Det här är mycket vanligare än vad de flesta människor tror. Så om vi tittar på barn som har både kognitiva och motoriska utvecklingsstörningar så kan man räkna ungefär 1 på 10. Många av dem är då vad vi skulle kunna kalla lindrigare utvecklingsstörningar. Vad bra! Det är många gånger väldigt bra att få en tidig diagnos. Framförallt så kan man börja träna och behandla tidigt. Och vi tror ju, även om det inte är alls 100% belagt än, att tidig träning har bättre effekt än vad sen träning har. Och anledningen att man tror det här är det vi kallar hjärnans plasticitet. Det är alltså hjärnans förmåga att bygga om sig själv. Den är mycket större hos den unga individen jämfört med den äldre. En liten hjärnblödning har då orsakat en skada i ena delen av hjärnan. Som gör då att han har problem att styra. Nerverna vill inte riktigt tala med handen. Inte äta dem. Nej, vi ska inte äta dem. På Astrid Lindgrens barnsjukhus har man en metod att arbeta med barns funktionshinder. En lek där man ger den skadade handen bättre förutsättningar än den friska. Den här idén kommer från en arbete som jag gjort med äldre barn. Där vi har tittat på förmågan att lära sig använda den dåliga handen. Och genom att sätta då en vante på bästa handen så får man ett omvänt mönster. Då blir ju plötsligt den sämre handen den bästa handen. Och när det gäller äldre barn och även tonåringar, då har vi sett bra resultat. Och det var egentligen det som gjorde att vi sa att ja, men okej, vi kör det här på bebisar också. Så vi kom med i den här forskningsgruppen och har sedan dess övat med olika saker. Att man ska hålla i olika saker, greppa, riva torn. Och en gång till. Det är ju lek, men det handlar om att tänka till hur man ska leka. Och att man kan ge bra och klara instruktioner kring den här leksituationen och att man faktiskt utmanar honom att göra det som är svårt. Alltså det är inte hokus pokus utan det är ganska mycket sunt förnuft i det här, men det gäller att packa in det. Att få en metod som man liksom kan förmedla till familjen, för det här är ju någonting som de måste jobba med hemma. Vi kan inte ta in ungarna här varje dag för att göra saker. Nu har vi ju arbetat i en månad i det här forskningsprojektet och har upptäckt otroliga förändringar. Och han använder verkligen handen jättemycket. Han hjälper till med den, han kan hålla i saker med båda händerna och jättestora framsteg.